Hej igen bloggen. Jag märkte att jag fick väldigt bra respons på blogginlägget jag gjorde förut. När jag var spa eller vad fan man vill kalla det. Och så kom jag på att det där tipset jag la upp i natt var ganska svårfattat. Det var knappt att jag förstod det själv i morse när jag kollade på det. Så jag har med mig verktygen för själva luggen. Nu har jag satt upp luggen och det sticker upp massa bebishår. Tar jag bara tandborsten och lite hårspray och sprutar lite grann bara. Och sen drar man bara med, som en kam ungefär. Så åker alla hårstrån bak. Svårt att göra utan spegel när jag kan ens prata. Ja, och så kan man ju ta lite efter så. Så enkelt är det.